söker lycka, rikedom och fröjd. Ta med fan i helvete, var strid, var nöjd. Det var en fredagkväll i augusti 1990. Vi spelade på en ställe mellan Trelleförs och Örebro. Det var en jävel som var 50 års kalas, 68 gäster och 69 glas. Klockan blev 4 innan vi får bo. Vi tackade för oss men jag tror inte att vi dog. Plötsligt kom fram en krokig gammal jävel från någonstans. Han sa jag har den sista önskan, ja detta kanske är min sista chans. Han sa ta mig hem till Vansbro, ta mig hem till Vansbro. Det var så länge sedan och nu vill jag inte igen, så ta mig hem. Vi sa det går väl bra, vi ska bara packa ihop innan vi kör. Han väntade, tog sin säck och sa jag väntar utanför. Det var då vi kom och tänkte på en gammal legend om en jävel som fort i fjärran land för länge sen. Han hade tagit med en säck och sagt så här om den: jag ska fylla den med guld innan jag kommer hem igen. Vi tänkte på den mannen, kanske var det han vår nya vän. Så när vi kom ut så frågade vi vem är du egentligen. Han sa ta mig hem till Vansbro, ta mig hem till Vansbro. Det var så länge sedan och nu vill jag ligga igen, så ta mig hem. Han sa ta mig hem till Vansbro, ta mig hem till Vansbro. De kallar mig för Himmelöjas män, så var snälla ta mig hem. Vill du ifrå syndernas börda bli fri? I jorden finns kraft, frälsande kraft. Dram di da da la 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 di da da. I blodet finns underbar kraft. Det är kraft, kraft, mäktig underbar ut i Guds lammets blod. Det är kraft, kraft, mäktig underbar ut i namnets dyra blod. I vår eviga stad, en gång glad, drömmer om Gud, känns jävligt avlägsna nu. Gärna i Skålbyn är rätt svårt att förstå varför vi inte kunde bära, stå upp och gå, gå sin väg och fly, ifall en hade kunnat flyga. Ser du mina tårar ryga, finns det inte glädje kvar åt mig. Jag är i Skålbyn, en gång till var så svårt att förstå varför vi inte bära kul. '94 drog de till USA. Här blir vi hem, här blir vi hem. Folk blir yra, men var de så jävligt bra? Här blir vi hem, det blir vi hem. För mycket babes och rock'n'roll, grillfester och champagne, så några spelare fick håll. Orkar fan inte ända fram, så om du vill ha chansen till att vinna där i fjärran av snön och satsa på respons, kom inte hem och skryt som skit med ett brons.
För vi ska till VM och stå på pallfan. Det lär bli århundradets batalj. Vi ska dunka dem fett i skallen. Sen ska vi stjäla hela guldmedaljen. Vi ska till VM, VM i år. Vi ska... Många pratar utan att säga någonting som fotboll, nej, det är bara spark och spring, olika mening, och slags uppförening. Men kanske spelar det ju för sig ingen större roll, men inte kan man kan göra så. Kanske kan man egna säga, köp det upp. En gång sa jag till en kvinna så här: ni är väldigt vacker och se på, säg mig, käkar ni surströmming? Hon såg på mig och sa: gubbe, är du jävligt dum i huvudet? Så kanske kunde man ägna sig åt någonting nyttigt. Man kunde bygga en båt, åka och fiska, skeppna, diska, läsa, ryska. Då kan man spela ner för sig ingen större roll, om man uttrycker sig, kan det vara så. Kanske kan man ägna sig, ja, köp det upp. Bögar allra mest. För den som bögar bäst, ja, det är min lilla häst. Det är min lilla häst. Och du är ful, min jävla lilla ponny. Du är så ful, min jävla lilla häst. För du kan fan ingenting, min jävla lilla ponny. För du är den som bögar bäst. Halleluja.